Hej och välkomna till ännu ett avsnitt av Tema Torsdag. Mitt namn är Niklas Fersén och jag arbetar som naturfotograf. Idag tänkte jag ge dig tre olika saker som du ska undvika när du redigerar dina naturbilder. Mitt namn är som sagt Niklas Wirsén och jag arbetar som naturfotograf. Och idag ska jag ge dig tre stycken tips på vad du kan undvika att göra med dina bilder i efterbehandlingen. Så vi börjar med nummer ett. Det är väldigt viktigt att du inte beskär dina bilder alldeles för hårt. Jag kan se det här på sociala medier framförallt, att man beskär sina bilder alldeles för mycket. Så pass mycket att faktiskt bilden krakulerar i upplösning på exempelvis, och i detaljrikedom, på sociala medier. Bland annat då Facebook, men också faktiskt Instagram. Och när du beskär bilderna så pass hårt att de inte ens håller i detaljnivå för sociala medier, det är en indikation på att du har beskurit din bild alldeles för mycket. Så hur mycket kan du då beskära en bild? Det är väldigt subjektivt precis som fotografering i helhet. Men om vi säger det så här då att en, en bildskärm idag, den högsta upplösningen som de allra flesta eh, kollar på som högsta upplösning idag, det är 4k. Och Det är alltså 3840 gånger 2160 i upplösning. Och eh, Det finns ju givetvis 8k sånt som kommer nu också, men man måste väl säga att 4k är den högsta standarden idag, som konsumenter idag faktiskt eh, använder. Så din bild bör vara, alltså, bör vara eh, högre upplöst än 3840 på längsta kant för att kunna visas bra på en 4K-skärm. Om man har det som måttstock så vet man ungefär hur mycket man kan beskära sin bild. Men jag ser ju bilder som sagt krakulerar i detalj redan på 800 pixlar exempelvis. Och då har du gått in och beskurit dina bilder alltför mycket. Ta som vana att gå in på Facebook om du lägger upp en bild exempelvis på Facebook, gå in, kolla på den i 100 cent, behåller den sin detaljrikedom eller tappar den väldigt mycket detaljer. Om den gör det, då har du förmodligen beskurit den alldeles för hårt. En annan sak som jag ser väldigt ofta på sociala medier, det är övermättnad av bilder. Man, man mättar bilderna så mycket med färg att faktiskt bilden går sönder på grund av att de här färgerna blir så starka. Det sticker helt enkelt i ögonen. Och det här är svårt. Det är inte lätt. Det är inte lätt alls egentligen eftersom alla våra skärmar idag varierar så mycket. Om vi tar, många av oss kollar ju på flöden och sånt på sociala medier via mobiltelefoner och det är en stor skillnad mellan exempelvis då Sony, Xperia, eller Android, Samsung, Galaxy eller iPhone. Alla visar lite olika färgmättnad och så, så det är jättesvårt att veta ungefär vart man ska ligga. Men som regel så bör du gå efter vad du själv ser på din skärm. och Känner du då att din bild kanske är för övermättad, gå då iväg, ta en kopp kaffe eller glas vatten och kom tillbaka till bilden och titta igen. Tycker du fortfarande att den är för övermättad, mättad, då är den säkert där. Då vill du sänka mättnaden lite. Men det får lite perspektiv på att du får en paus i din redigering och kan se det med nya friska ögon. Ett bra råd här, det är att arbeta med lyster primärt och faktiskt mättnad sekundärt. För att lyster trycker upp de mer omättade färgerna i bilden till att bli så mättade som de mest mättade färgerna i bilden. Vilket skapar en bättre balans i färgmättnaden i bilden. Mättnad, mättnadreglaget till exempel i exempelvis Lightroom, det gör bara så att hela hela bilden alltså all, hela bildens färger blir antingen mer mättade eller eh, mer avmättade. Men i en bild som original så finns det färger som är mer mättade än andra vilket gör att då de här eh, alla mätt, alltså de, de färgerna som är mest mättade kan gå i taket om du då höjer mättnadsreglaset. Istället med lyster så eh, höjer du då eh, de mer omättade färgerna till att hamna i balans med de mest mättnade färgerna. Så tänk på det! Här. Lyster primärt, eh, mättnad sekundärt. Så brukar jag jobba i alla fall. Om du inte redan prenumererar på mitt nyhetsbrev, då tycker jag att du ska gå in och göra det. Du kommer att få nyheter, allt nytt som händer på den här Youtube-kanalen och information om nya fotoresor, workshops och kurser som kommer upp på mitt företag Fröstad naturfoto. Du prenumererar enklast genom att trycka på den här länken som jag lägger upp här uppe. Så gör gärna det om du inte redan prenumererar som många andra. Den tredje saken som jag skulle vilja ta upp med er det är överskärp inte era bilder. Jag ser det på så många olika ställen runt omkring överskärpta bilder, det vill säga att du drar upp skärpan så högt så att du faktiskt får en vit kant kring ditt huvudmotiv och hela bilden krakulerar för att du trycker upp skärpan alldeles, alldeles för mycket. Man kan också se att det blir mycket, mycket mera brus i bilden på de här områdena. Och än värst blir det när du överskärper vissa delar av bilden, när du selektivt skärper bilderna i olika delar av bilden. Då kommer bara de partierna att eh, vara mer uppskärpta, men du kommer också se att det finns mer brus i bara de eh, partierna i bilden. Så det värsta du kan göra egentligen, det är ju att du eh, både överskärper din bild och att du beskär så himla tight som vi har pratat om tidigare här. Så överskärpning, nej. Tänk på det att du inte skärper bilden alldeles för mycket så att det inte ser naturligt ut. Gå efter dina egna ögon så tror jag faktiskt att du kommer ganska långt där. Ser det, ser det naturligt ut så kör på. Annars, om det ser onaturligt ut, så ska du givetvis trycka tillbaka skärpereglaget i bilden. En liten recap här då. Nummer ett, beskär inte bilden för hårt. Nummer två, var försiktig med mättnaden du lägger till i bilden så att du inte övermättar dina bilder. Och sen det sista, nummer tre. Var försiktig med hur mycket du skärper upp din bild. Hörni, det här var allt jag hade för idag. Jag hoppas att ni har tagit till er av de här tipsen och råden. Vad du bör undvika när du efterbehandlar dina bilder. Och Ja, att du tittar igen nästa torsdag. Men innan det så ska du kika på tisdag, för då kommer ett nytt avsnitt av tisdagsavsnittet. Och ni får hänga med mig ut i fält och, att och fotografera. Hörrni, ha det bra så länge, så hörs vi. Hejdå!